Tack. Hur känns det? Jag vet inte vad jag ska svara på den frågan, helt ärligt. För det är så mycket som sker i skallen. Jag vill bara gå och fira med mina vänner och ta in allting så mycket som jag bara kan. Jag förstår det. Den konstigaste klassiska frågan, hur känns det? Men när du fick höra ditt namn och började sjunga låten och det, minns du ens vad som hände? Nej, alltså egentligen när jag stod där så tänkte jag att jag och Pau har redan vunnit, alltså vi tillsammans. Så för mig var det bara en bonus, helt ärligt. Och jag är såklart jätteglad. Och med främst för att jag haft en sån fin kväll. Jag hade en fin kväll även om jag inte hade vunnit. Så ja, jag är bara sjukt stolt över mig själv och alla faktiskt. Gud vad fint. Du sa att du blev lite glansig tårögd. Ja. Hur var känslorna? Det var när jag såg Pau. När jag ser att hon börjar gråta, då börjar jag också gråta. För innan kändes det ändå lugnt. Jag sa, ah, men det här går väl bra. Och sen ser hon, oh my God. Då börjar jag också. Åh. Men du, hur var det att se mamma gråta? Eller hann du se det? Mamma ser jag gråta en gång per timme. Så för mig är det en vardagsmat. Är det så? Har du hunnit prata med dem? Nej, verkligen inte. Jag har inte hunnit prata med någon som inte är här i studion. Nej, jag fattar. Hur ska du fira det här? Jag ska först gå till mina vänner och säga tja. Hur läget? Det var länge sedan vi såg. Och jag kommer fira med dem och ringa mamma och pappa. Och så. Bästa, du ska få göra det. Hörru, jättegrattis. Kan man få ett litet glädjevrål? Woho!